Hej och välkomna till Skata Sweden! Idag står vi på en längdtävling, XCO. Och det är tack vare Åreguiden när vi är här. Jävlar, vem blir det? Du eller jag? Ja, vem vinner det, Erik? Hur känner du dig? Är du? Jag börjar bli nervös. Tävlingsjävlen kommer att kicka in på er, så kom och ställ dig här du. Jag vet själv hur det är. Det var roligt i morse, vi bara, fan vi har ju inga kläder. Vad har man om man åker längd? Det är ingen aning. Ja, den där är snyggt. Ja. Jag vet inte vilken teknik var. Jag tror jag är diagonalare här faktiskt. Diagonal? Så här? Nej, det är alltså... Åh, oh, jävlar! Oh, oj, oj, oj! Alltså, fan! Och jag ligger fan! Hej! Helt slut! Åh, vilken jävla backe! Oj, i tusan. En till. Men herregud. Skämtar du? Nej. Jag förstår inte. Lyft är jätteskönt. Hallå? Det är bra jobbat. Nu ska vi härma här. Ja då. Nej. Oj, oj, oj. Satan, jävlar! Här ska jag! Jävlar! Oj, jävlar! Vad har du skjuter? Vad har du? Magdalena Paj! Fy fan! Tack för vinsten! Ja, varsågod! Här kommer de i mål! Oj, vilken spurt! De här grabbarna har kämpat. De här har kämpat. Oj, nu tycker jag... Där. De förtjänar ett armband, känner jag. Vad ska vi köra nästa år? Ska vi köra 2 km eller 1,2 km?